alla nya studerande och stort grattis för studieplatser. Ni har säkert börjat fundera vart ni ska bo i höst och jag ska idag hjälpa er med det här. Jag befinner mig själv just nu vid Arabias campusområde där det allt som allt finns tre hus för studielägenheter och jag kommer att visa två lägenheter för er idag. Just nu befinner vi oss i en kompislägenhet på Byholmsgränden som är 48 kvadratmeter och har en total hyra på 832 euro. Det betyder att när du bor här med en kompis så betalar ni per man 416 euro och där ingår vatten men elen måste ni betala skilt. I husbolaget finns det en gemensam tvättstuga och förråd som man kan hyra och så finns det dessutom en bastu där nere som du kan hyra för 5 euro i timmen eller sen en takbastu som man kan hyra på 15 euro i 2 timmar. Direkt när man kommer in här till lägenheten så finns det dusch och WC till vänster och det är faktiskt ganska rymligt för att vara en så här kompakt lägenhet. Och när man stiger in i lägenheten så kommer det gemensamma öppna ytan. Här är ett öppet kök där det går jättebra att laga mat och man kan samtidigt diskutera med sina vänner och liksom gästa. De här har själva valt att ha en större soffa och mindre matbord. Då får man mer utrymme för gäster. När man lever studielivet så blir det ganska mycket att man springer fram och tillbaka hos varandra, vilket är förstås socialt roligt. Ännu längre fram vänster finns det en liten hall där man får sina rockar, städskrubb, skor, allt sånt som man behöver. Och längst bak finns de båda sovrummen som det finns lås på dörrarna om man bor med en okänd kompis så kanske man vill använda dem. Men sen ifall man flyttar in hit med en god vän så får man förstås göra hur man vill. Nu befinner vi oss på andra sidan av Byholmsgränden i en etta som är 41 kvadrat och har en hyra på 710 euro. Här i huset finns en gemensam tvättstuga. Så finns det också förråd som man kan få och uppe på övervåningen finns en bollhall, gym och ett gemensamt klubbrum. Så som ni såg så har hallen helt otroligt bra förvaringsutrymme och till höger finns en dörr till vässan och duschen och dit får man också eget tvättmaskin om man så vill. Köket har en öppen lösning vilket gör att här också ryms ett stort matbord om man vill bjuda till exempel vänner på middag eller annat. Sen kommer vi in till vardagsrumsdelen där man får faktiskt jättebra med möbler till och det här faktiskt bara en etta. Man får stor tv, tv-bänk, soffa, skrivbord och till och med en relativt stor säng hit utan att det känns trångt eller inklämt. Nu har ni fått se två studielägenheter och jag tänkte nu berätta lite allmänt om det här området. Så som ni kanske ser så är själva skolan här bakom mig och 100 meter ifrån till höger finns Arabia köpcenter där det finns matbutiker, restauranger, alko såklart det viktigaste. Och överlag finns det jättemycket naturområden var man kan idrotta och med kollektivtrafiken slipper man jättesmidigt med både spåra och buss och röra sig runt Helsingfors härifrån. Så om ni nu blev intresserade över en billig och bra lägenhet, kolla upp majstranden.fi och skicka in er ansökan. Stort grattis ännu för studieplats och hoppas vi ses i höst.